heter Jonna Similä och jobbar som sakkunnig vid Dialogpaus-stiftelsen på finska Erätauk-säätiö. Och jag är samhällsvetare till min bakgrund. Och idag kommer jag att prata om de dialoger och diskussioner som vi har fört under en samtalsserie som heter Undantagstidens dialoger och som har pågått sedan våren. Nu ser jag att Karsten också är i rutan igen och jag kan informera honom om att vi tar hans frågor sen där till slutet. Men Karstens presentation slängde också mig tillbaka lite till coronatiden och det finns säkert beröringspunkter också till det som jag kommer att prata om idag. Så jag jobbar alltså för en stiftelse som heter Dialogpaus och för att ni ska förstå vad den här diskussionsserien har gått ut på så kommer jag att prata lite om vad vi gör och hur vi har gjort det. Det vill säga Dialogpaus-stiftelsen är en stiftelse som grundats några år sedan. I centrum står en modell som heter Dialogpausmodellen. Det är ett sätt att föra en konstruktiv och jämlik samhällelig diskussion. Och ni ser här visionen, vi ska bli det skickligaste folket på samtal i hela världen. Här kan man ju skratta, höja upp ögonbrynen eller tänka att det finns ganska mycket att göra. Och det tycker vi också. Men det finns mycket forskning och utredningar som tyder på att många tycker att samhällsdebatten har gått mot det sämre. Att många inte vågar delta i den. Men samtidigt att många faktiskt njuter av djupa och förtroliga samtal. Och den här dialogpausmodellen är då ett nytt sätt att föra en konstruktiv diskussion på. Och vi för dialoger både online, som vi har gjort under pandemin, men också helt som fysiska dialoger. Och hur gör man det här? Jo, vi har bland annat spelregler för en konstruktiv diskussion. Och den här modellen är, jag skulle kunna säga att det är en halvstrukturerad modell. Så det är ingen sån här 10-punktslista som man måste följa till pricka. Men den ger lite verktyg för hur man kan inkludera alla. Det vill säga också få fram dem som är tysta och också få andra att lyssna. Och här ser ni alldeles kort de här spelreglerna för en konstruktiv diskussion. I centrum kan jag väl säga att det finns det här att man ska lyssna till andra. Det vill säga att istället för att till exempel direkt tänka på vad ska jag säga till näst så kan man försöka lyssna och ta till sig. Vad säger egentligen den andra? Sen ett annat är att prata utifrån den egna erfarenheten. Och det här är ju ett sätt att få med alla i diskussionen. För då handlar det inte om vilken titel du har eller hur mycket du kan om ett ämne. Utan då är det ju faktiskt så att alla kan delta på sätt eller annat. Och syftet är ju att bygga då också förståelse. Men då jag säger det här så betyder det inte att man behöver vara av samma åsikt. Det vill säga det här är ingen förmedlingsmodell där man måste vara av samma åsikt. Utan snarare kanske kan det få oss att förstå varandra lite bättre och förstå kanske oss själva också lite bättre. Och i den här modellen så försöker vi också att vara närvarande. Det vill säga vi har inga sociala medier som för oss just den stunden. Samtalen är förtroliga. Det vill säga man håller det, om man vill citera någon annan så ber man om lov. Och man kan också tilltala och fråga varandra frågor. Så det här är i korthet hur det här har fungerat. Och den här dialogserien, vad har det varit? Jo, det har varit ett samarbete. En kanske ganska unik satsning faktiskt för Finland. Jag tror inte att det har gjorts i något annat land på det här sättet. Det vill säga det är ett samarbete mellan myndigheter och medborgare. Och det har varit Dialogakademin, Dialogpaus-stiftelsen, Finansministeriet och Justitieministeriet som tillsammans då har lotsat fram den här. Och det har varit egentligen för alla finländare, också bosatta utomlands, men privatpersoner, organisationer, skolor, stiftelser, allt möjligt. Vem som helst har fått vara med. Och det har då skett genom sådana här dialogpausdiskussioner. Och den har startat våren 2020, det vill säga alldeles då pandemin hade satt igång. Och den pågår fortfarande. Så jag hade min senaste dialog några veckor sedan. Och här ser ni lite statistik för år 2020. De pågår som sagt ännu, men jag har inte nu siffror för det här året. Men jag kan säkert delge dem senare. Men vi hade haft, under 2020 hade vi 232 dialoger, 9 diskussionsdagar med ungefär 100 arrangörer och över 1600 deltagare. Och deltagarna, om vi tittar på individnivå så är det ju faktiskt väldigt brett. Alltså det är allt från skolungdomar, det är mentalvårdspatienter, anhöriga till den, frilansare, permitterade, arbetstagare, social- och hälsovårdsbranschen, kulturarbetare, sexarbetare, forskare, tjänstemän. Så att så brett som möjligt har vi försökt få med alla i de här diskussionerna. Och i den här serien så behandlas ju de medborgarnas upplevelser om undantagstidens Finland. Och på det här sättet får vi också en förståelse för hur vi har upplevt den här pandemin. Och
det som också är värt att nämna är att det görs sammandrag över alla diskussioner. Det vill säga att även om diskussionerna sker i förtroende så görs det sammandrag som är anonyma över själva kontentan i diskussionerna. Och de har publicerats dels på våra webbsidor, men de har också skickats vidare till anställda vid stat och kommun. Och de finns fritt tillgängliga. Så om det finns någon forskare som någon gång vill använda det här materialet så är det fritt fram. Men vad har vi då kommit fram till? Jag kommer att prata ur det perspektivet att jag lyfter fram kanske de orosmoment och också de förhoppningar som har funnits i de här dialogerna. Och jag kommer också att prata lite om kanske vad vi upplever att vi har lärt oss. Och det där våren 2020, de allra första dialogerna. Nu här är diskussionen väldigt intensiv. Här är ett citat. Under de 2 första veckorna var jag inte säker på vad jag kände mig oroad kring. Mig själv, mina närmaste eller världen. Och här kan jag åtminstone känna igen mig. Det vill säga det var väldigt mycket oro i luften. Man oroar sig över sin egen hälsa, andras hälsa, över sina anhöriga, över svårigheten att kommunicera med dem, över ekonomiska problem, möjlig arbetslöshet, permitteringar, barnens skolgång och ungas framtidsplaner. Och många föräldrar var också oroade över sin egen ork och på dess inverkan på familjen och på parförhållandet. Men oron sträckte sig inte bara liksom till den helt närmaste kretsen utan man var faktiskt också oroad över väldigt många som var kanske i en svagare position än man själv. Det vill säga många funderar på det här att hur ska vi skydda de personer som är i riskgrupperna? Håller hälsovårdens kapacitet? Hur klarar sig alla ensamma människor? Och hur klarar sig de som kämpar med sin mentala hälsa? Det pratades också om invandrare. Får de tillräckligt med information? Och hur går det för alla dem som bor på flyktingläger? Och för många så verkar den här krisen här i början gjort dem ganska medvetna om en egen ganska privilegierad position. Och kanske liksom betydelsen av de här små sakerna i livet fick en annan mening och förhållandet till naturen. Och sen om man tittar mer på vad som var hoppfullt så kan vi säga att här finns citatet då att man klarar sig inte solo, jag behöver andra och några behöver också mig. Det vill säga det var ganska många som upplevde en väldigt stark känsla, en vi-känsla, en vi-anda av att nu finns det en gemenskap och det finns en samhällets bärkraft och vi går tillsammans genom det här. Och det pratades mycket om om mathjälp. Man hjälpte sina grannar, hjälpte äldre anhöriga, förde mat till dem. Man hade kanske helt okej diskussioner med sina arbetskollegor via distans som man ordnar kanske afterworks eller middagar på video. Kanske inte samma sak men det var ändå något. Och det var ganska också låg tröskel att fråga andra om hur de mår. Vilket man kanske annars ibland glömmer bort. Och senast nu kanske med fart från den här krisen som vi befann oss i så tog finländarna det här digitala språnget. Och det är värt att nämna för att det påverkar inte allas, men ganska mångas liv att plötsligt skedde väldigt mycket arbete på distans och man satt hemma och många arbetstagare som tidigare hade avskytt alla digitala medel fick plötsligt lite det där hjälp på vägen och också många arbetsgivare i Finland fick se att det faktiskt fungerar att också jobba på distans. Här måste man ju förstås nämna att alla kunde ju inte jobba på distans utan det fanns många som fortfarande jobbade helt på plats om det gick. Och alla hade ju inte heller verktyg eller möjlighet att använda det. Och sen kan man väl säga det som jag också sa tidigare att många upplevde liksom att de saker som de tidigare tagit som självklara plötsligt kändes väldigt mycket mer betydelsefulla. Det vill säga till exempel familjen, nära vänner, naturen. Ja, hälsan. Sen då vi går lite vidare under våren så är det många som har plötsligt förstått att den här krisen kanske inte går över bara så här. Utan här kanske det handlar om ett maratonlopp snarare än bara en månad eller så. Och här då ett citat som beskriver det att hur länge orkar vi hålla uppe allt detta? Hur länge orkar vi med denna kraftansträngning? Och det var många som var oroade över det här och känslorna pendlade ganska mycket från allt från oro till hopp och nyfikenhet till utmattning och aktivitet till passivitet. Och det var kanske främst den här osäkerheten över framtiden som var präglande. Och det väckte till liv många rädslor över den egna resiliensen och också över andras. Och vid det här skedet var det också ganska många som hade tagit ganska mycket ansvar. Man hade kanske haft ansvar för sina föräldrar, för sin familj, för barnen och var också liksom rädda för den egna orken. Jobbade kanske med dem som var sjuka. Och många funderar på det här att kan
Kan mitt barn i riskgruppen gå till skolan? Kan jag träffa en förälder som lider av ensamhet? Och sådana frågor. Och överlag så kanske, och de som jobbade med de här sjuka måste ju hela tiden övervaka den egna hälsan och på något sätt känna efter att är det okej att jag går nu till jobbet. Och överlag den här övervakningen av den egna hälsan var kanske väldigt präglande i de här diskussionerna oberoende var du jobbade. Och många börjar vid det här skedet längta efter en tid att kunna gå till butiken utan att behöva oroa sig för att någon kommer för nära. Och många saknar också den fysiska beröringen. Och det minns jag att jag själv också gjorde. Att det är ju någonting väsentligt som kanske saknas om man inte kan krama sitt barn eller krama sina mor- och farföräldrar. Och också många oroar sig över de som bor ensamma eller äldre människor som kanske inte egentligen har några andra fysiska kontakter än den som de möjligtvis får av vårdpersonal. Och det var också många som funderade på det här med att hur påverkar den här liksom avsaknaden av fysisk aktivitet, hur påverkar det liksom allting, hobbyföreningar, skolan, på arbetsplatser, hur påverkar det oss? Och en del upplevde också att en sån här surhet och aggressivitet hade ökat vid det här laget. Och då kan man fråga sig att minskar då en sån här känsla av gemenskap då individernas psykiska resiliens vacklar. Men många var också oroade fortfarande över andra grupper, det vill säga här som står att barn och ungdomars situation oroar mig. Hur påverkar allt detta deras liv i ett långt perspektiv och vad behövs i framtiden? Det vill säga det var fortfarande så att det var många som oroar sig också mycket för andra människor, inte bara för sig själv utan för de hemlösa, för de ensamma äldre och för unga som kanske inte gick att nå. Men ganska få av de här deltagarna hade någon direkt kontakt med de här människogrupperna som de var oroade för. Samtidigt så berättar ju de professionella som arbetade i social- och hälsovårdsbranschen att undantagstiden också i viss mån hade försvårat deras arbete. Det kanske var svårt att möta de personer som var i behov av hjälp och man hade kanske inte en riktigt klar uppfattning om hur de egentligen hade det. Och många funderar också på att om man kunde få att hur man kunde kanske dela på den här välfärden mer jämställt när man funderar på de här olika grupperna, det vill säga hurdana hållbara produkter och tjänster och verksamhetsmodeller kunde kanske den här krisen ge upphov till. Och det var många som funderar på det här, att hur kan framtiden kanske se ut. Samtidigt som jag just berättade att det var många som saknade den här fysiska kontakten, så upplevdes det i många familjer att man var närmare varandra än någonsin. Man hade tid för att stanna upp och prata med varandra. Att ge och få beröring upplevdes ha en stor effekt för det egna välmåendet. Och det var också många som tyckte att då man rörde sig någonstans ute, så de få människor man stötte på log kanske åt varandra, för man visste vad det här gemensamma vi alla upplever. Jag vet hur du har det, eller jag tror mig veta hur du har det. Och det som gav energi var ju de här vardagens rutiner, våren som var på väg, naturen och sen människors uppfinningsrikedom i den här pandemin och humorn som fortfarande fanns där. Och fast jag nu säger att de här familjerna upplevde att det var att den var viktig, så var det ju också vissa människor vars liv inte hade egentligen märkbart förändrats. Och för en del upplevde det väldigt skönt att inte egentligen behöva gå någonstans och inte av liksom sociala skäl behöva vara ute och delta i olika sammanhang. Och sen var det också många som kanske fann en styrka i tidigare svårigheter som de hade upplevt. En del invandrare nämnde till exempel att de upplevde att Finland var väldigt tryggt och i skydd i jämförelse med varifrån de själva kom. Och för en del så gav också distansarbete en ny slags koncentrationsförmåga och pauser i vardagen, medan det för andra var precis tvärtom. Det vill säga pandemin innebär en väldigt stressig vardag. Du kanske jobbade 24/7 om du var i hälsovårdsbranschen, eller du kanske hade distansskola hemma och fick försöka pussla ihop allt det här. Så det fanns väldigt olika verkligheter i den här situationen. Men det fanns också fortfarande en gemenskap, en fortsatt känsla av gemenskap. Man ville dela erfarenheter och hjälpa också andra. Och det fanns en sån här gemensam på något sätt känsla om att överleva. Och en del höll till och med mera kontakt med nära och kära än tidigare. Man kanske ringde vissa vänner eller släktingar oftare. Och det var deltagarna funderade mycket över det här, om den här viljan att hjälpa till på något sätt syns särskilt väl under en sån här kris eller pandemi. Och
största delen av de som deltog såg också fram emot en vanlig vardag och var ganska hoppfulla. Men det fanns också det som hade börjat fundera kritiskt på samhällets prioriteringar. Det vill säga undantagstiden sågs kanske också som en vändpunkt för att gå mot en mer ekologiskt och socialt hållbar, jämställd värld. Och där man kunde ha mer hållbara sätt att arbeta och tillbringa sin fritid, konsumera och resa. Resande till exempel sågs inte lika socialt acceptabelt som tidigare, även om begränsningarna skulle luckras upp. Och vi hade många dialoger som ni märker under våren, så det finns mycket att säga. Men de allra sista dialogerna, där höll de nationella begränsningarna här i Finland på att luckras upp. Och det förde med sig olika slags känslor. Vissa var lättade, men också vissa var också oroade. Småföretagarna såg fram emot de här begränsningarna luckras upp, men var samtidigt rädda för om folk alls vågar komma. Och att kommunicera på distans började också så småningom lite trötta ut personer. Man saknar kanske att träffas ändå fysiskt och så. Och en del var också oroade över det snäva perspektiv som kanske blir då man inte kan träffa så många människor. Att till exempel här, att jag märker att mitt tänkande är mer snävt och kaffebordsdiskussionerna har uteblivit. Och det var många som funderade på sånt helt vardagliga saker. Att våga jag röra mig bland folk och kan jag träffa mina vänner? Hur ordnas inträdesförhören? Sådana saker. Och sen var det ju också många som var kanske småbarnsföräldrarna brinner ut sig och undrar inte alls. Här är ett direkt citat. Och här var det just frågan om det här att vissa som kanske hade tagit väldigt mycket ansvar under pandemin börjar känna sig ganska trötta. Och många i hälsovårdsbranschen stödjer också patienterna som har svåra livssituationer, samtidigt som de också då fick fundera på sin egen hälsa och sina närståendes hälsa. Så befann sig verkligen där i kärselden, det får vi ju höra lite mer om senare. Och det där, sen kommer sommaren. Och ni som var här kanske kommer ihåg hur det var, det vill säga efter den här ganska tunga våren så kändes sommaren lite som en andningspaus. För många kändes det som att nu får man lite vila. Äntligen får man träffa andra människor igen. För epidemiläget hade lättat. Andra var ändå lite rädda för att sommaren kanske ändå förstärkte känslan av ensamhet och isolering. Och många funderar på nya sätt att tillbringa semestern på. Man kanske tänker på att resa mera inom Finland och överlag vara mera i naturen. Men det som är kanske intressant här är att den här gemensamma känslan av rädsla är inte längre kollektiv. Det vill säga, det var den väldigt präglande under våren. Men nu har den också börjat ifrågasättas. Och ses inte längre som lika socialt acceptabel. Eftersom läget är lite bättre. Och många funderar på vad vi i samhället kanske har lärt oss. Och många upplever att de under undantagstiden har lärt sig nya saker om sig själva och om de egna värderingarna. Och många önskar också att man under undantagstiden skulle bestå, alltså de här förändringarna skulle bestå också efter. Men en del är också oroade över att de kanske bara är tillfälliga, de här förändringarna som vi har uppnått. Det kan vi ju fundera på kanske här lite idag. Det vill säga att glömmer vi bort orättvisorna sen då vi går tillbaka till det normala. Och kan vi i framtiden förbereda oss för liknande risker och utmaningar. Och här är också ett citat att det skulle kännas väldigt illa att gå tillbaka till ekorrhjulet och stafettpinnarna. Sen efter den här pausen på sommaren så går vi till hösten. Och här har i Finland och på många andra håll också i världen epidemin igen trappats upp. Och det syns också som en trötthet. Det vill säga många känner sig väldigt osäkra och har fått ge upp mycket av sina framtidsplaner och känner sig ledsna över det. Och det är överlag svårt att planera sin framtid, svårt att planera vardagen. Och det syns ganska lite av det här hoppet om det här kollektiva som kanske var aktuellt i våras. Och men finländare finner fortfarande hopp i att tillbringa tid på stugan och att i betydelsefulla samtal och att få nära och kära och utbyta erfarenheter. Men här är också ett beskrivande citat. Jag tänker ständigt på frågan om vi imorgon är i karantän. Och
här börjar också den här undantagstiden nu att tära på krafterna. Det vill säga, här syns också de här långtidseffekterna kanske av det här distansarbetet som inte är enbart en positiv grej. Och det är kanske det som delar folk överlag. Att det är en del som upplever att vardagen har stannat upp och blivit lugnare, medan det för andra har inneburit en väldigt stor stress och en stor påfrestning i livet. Och i vårens dialoger fanns det en oro för de svagaste i samhället. Nu är tonen inte längre undrande, för det finns vetskap om att inte allt står riktigt bra till. Och här är det här med att mest oroande är det barn och unga som är borttappade och som vi inte lyckas nå. Och kanske de här stora framtidsvisionerna om en mer hållbar, socialt och ekologiskt hållbar värld har fått lite ge vika för att folk mer planerar sitt egna vardagsliv och hur de får sitt eget liv att fungera. Och vi hade många studenter som deltog också i de här diskussionerna, och de pratade mycket om hur distansvardagen påverkat dem. Och i våras gick det ändå bra med den här vi-andan, men nu på hösten har vardagen på något sätt slagit dem i ansiktet, och särskilt nya studenter som kanske är på ny ort har det svårt. Och för många så har, för en del har ju förstås också den här coronan och undantagstiden egentligen inte utgjort en så stor skillnad. Det finns till exempel, jag var själv med i dialoger med cancerpatienter och canceranhöriga som upplevde att nu lever liksom resten av samhället så som vi alltid har gjort, i en ganska stark isolering. Att nu är det som att alla andra bara lever på samma sätt som vi gör. Så det fanns många olika skillnader i det här. Det som ger hopp är utvecklande av vaccin, och även tilliten till samhällsinstitutioner är fortfarande god. Lite är man tveksam till andra människor, man är lite rädd för smittan igen, men de flesta upplever ändå att man tillsammans är starkare. Och vi ska se där, ja. Ja, det som jag nu kan säga kanske om studenterna och skolungdomarna är också det att även de som är i skolan märker av effekterna, och en del upplever att deras kompisar mår sämre. Och det finns också färre möjligheter under begränsningarna att mötas och göra saker, och illamående tar sig ofta uttryck i brusningsmedel och rastlöst beteende. Och det här korrelerar tidsmässigt med det vålds- och mordfall som hände i Forsby i Helsingfors den hösten. Men sen om vi går vidare till dialogerna under 2021, de var lite färre, så lättare att komprimera. Men här har vi då, om vi tänker att våren präglades av den här krissituationen och hösten av trötthet, så nu har vi vant oss 2021. Vi har vant oss, och pandemin har blivit vardagsmat. Vi har lärt oss att acceptera situationen. Den berör fortfarande alla, men det finns ganska stora skillnader. Gemensamt är kanske de här, åtminstone vårens och sommarens diskussioner, att gemensamt är upplevelserna om att vardagen är lite tråkig och lite jämntjock. Man saknar ändå mycket av det som fanns innan pandemin. Stunderna då man känner av skrattet i magen, dem har jag inte fått uppleva på över ett år, står här. Och krisen har blivit vardag, och hopp finner man kanske i vardagens små stunder i andra människor, och i empati och i omsorg. Och studenternas lidande fortsätter. Det är tråkigt, känns som att livet är på paus, som i ett väntrum. Och det är många som tycker att studerande bara har blivit en meningslös prestation. Och många kämpar också med sin mentala hälsa, men finner också det svårt att be om hjälp. Kultur- och evenemangsbranschen ryter också till, och i de diskussionerna är det mycket prat om att det är många jobb som helt har försvunnit och som märkbart har minskat. Att först avbokades ju alla evenemangen, och nu är det svårt att planera något för att det råder en så stor osäkerhet kring begränsningarna som pågår. Och många kämpar också med ekonomin av en eller annan orsak. Och under det året har man ju fått uppleva ändå att saker har betydelse, och känslan av ett kollektiv. Och det är kanske det som det här med att kunna sätta sig i någon annans position, och den empati man har fått uppleva som ger hopp. Och man har fått se individers olika upplevelser, och det har pratats om kanske mer om människors ensamhet än någonsin. Och coronan är alltså en upplevelse som både skiljer och för oss samman. Så att här det här citatet, sen då detta någon gång är över ska vi inte heller glömma bort alla de goda sakerna som detta för med sig. Och det är precis det här som den här personen syftar på. Och sen pratas det mycket om hur vi ska komma ur den här krisen. Hur ska vi komma ur coronan, och att vi som individer också skulle behöva en exitplan. Det vill säga
jag är rädd för att jag inte vill återvända ut bland folk igen. Och många tycker att deras sociala kanske förmågor har försvagats lite. Jag hade en deltagare i en diskussion som sa att det känns jättekonstigt att titta på TV om man ser folk som kramar varandra. Att hur vågar de vara så nära varandra? Och det känns kanske svårt att smalltalka och man önskar sig en egen exitplan för att komma ut i samhället igen. Och en del har hittat nya eller gamla hobbyn. Man har kanske hittat nya drag hos sig själva. Det vill säga vi är kanske inte ändå helt de samma människorna som innan pandemin. Mycket är kanske lika men en del har kanske fått utlopp för sin kreativa sida de inte har kunnat prestera eller vara väldigt sociala. Och en del upplever fortfarande att den här undantagstiden har gett dem hopp om en mer hållbar värld. Medan andra är lite mer pessimistiska. Men deltagarna minns ändå med värme från den här svåra tiden de upplevelser de hade om att bli hörda och sedda i början av pandemin. Och om vi då säger några ord om dialogens betydelse här så var det ju många som deltog i diskussioner som tyckte att dialogen lättade på den egna oron och fick dem att förstå varandra bättre. Och det återställde också ett visst hopp för framtiden. Och om du satt där ensam i din lägenhet och inte hade kontakt med någon annan och så möter du någon som du inte känner från tidigare och du får tala fritt. Det har en ganska häftig effekt. Och många förvånades över att hur man på så kort tid kan uppnå ett så förtroligt förhållande med en helt främmande person. I diskussionerna föddes en otrolig känsla av förtroende. Jag väljer 3 viktiga ord för att beskriva detta. Stödband, terapeutiskt. Och dialogen ansågs också förstärka empatin, minska på stressnivån och på så sätt öka den egna mentala styrkan. Och samtidigt så erbjöd också diskussionerna idéer och lösningar till olika problem som folk hade i vardagen. Och det var också viktigt för deltagarna att veta att de här sakerna också fördes fram till beslutsfattarnas kännedom. Och på många sätt så var det här en positiv upplevelse att bara kunna ta stunden och diskutera med andra utan att behöva skapa egentliga lösningar. Och dialogerna upplevdes också förstärka på något sätt den här möjligheten att gå överleva och gå mot en ny framtid. Och förstås i en sån här konstruktiv diskussion så kan man också ganska fritt vara av olika åsikt. Det var alltså så att det fanns ganska många olika diskussioner där det kanske kunde bli så att folk hade helt olika åsikter. Men man kunde ändå tryggt diskutera med varandra. Och det berikade också den egna världsuppfattningen om då man fick ta del av någon annans helt vitt skilda upplevelse. Nu känner jag mig mer hoppfull och har också fått perspektiv, mer solidarisk. Tack. Jag undrar ju förstås om ni känner igen er. Tack.